Global Stolas visioner är att förbättra arbetsmiljön på arbetsplatsen över hela världen med ergonomiska, praktiska och hållbara sittlösningar. Vår stora styrka ligger i stolarnas kvalitet och flexibiliteten i uppbyggningen av varje enskild stol där kombinationsmöjligheterna är nästan intill oändliga. Våra stolar blir tillverkade på vår egen fabrik i Danmark. Där kombinerar vi gamla hantverksmässiga metoder med moderna maskiner och robotteknologi för att skapa innovativa och hållbara sittlösningar till den professionella marknaden. Vi följer löpande den teknologiska utvecklingen och har nyligen uppgraderat vår stålproduktion med ny fiberlaser som bidrar till att reducera vår spillavfall. Samtidigt bidrar den till att öka kvaliteten, effektiviteten och flexibiliteten i vår produktion. Vi arbetar löpande med att vidareutveckla innovativa sittlösningar i tätt samarbete med olika experter på området. Vårt koncept för Active Seating är ett konkret exempel på hur vi i samarbete med ergonomer skapar sittlösningar som på olika sätt bidrar till att hålla kroppen i rörelse, förbättra kroppshållningen, sänka ryggen och magmuskulaturen och öka blodcirkulationen. Med Active Seating ser stolen till att användaren sitter korrekt och att denna kan fokusera på sina arbetsuppgifter. Vi prioriterar att göra våra inköp av råvaror så lokalt som möjligt och producera de flesta av våra komponenter själva. Till exempel framgjuter vi våra egna polyetain-sitsar. På Global Stola har vi stort fokus på hållbarheten. Med förstklassiga råmaterial och fokus på helhet och detaljer genom hela framställningsprocessen är vårt största bidrag till en grönare värld den långa livslängden på våra kvalitetsprodukter. Utöver detta arbetar vi också med FN:s globala mål för hållbar utveckling där vi bland annat har fokus på kampen mot klimatförändringar. Här har vi bland annat ersatt vår förbrukning av naturgas med CO2-neutral dansk vindenergi. Vår verksamhetsledningssystem är miljöcertifierat enligt ISO 14001 och vår höga kvalitet understöttas av våra interna kvalitetsprocesser samt via ISO 9001-certifiering som både säkrar en ansvarsfull tillverkningsprocess genom hela kedjan. Detta till glädje för våra återförsäljare och deras kunder över hela världen. Vi har fokus på att skapa en säker och sund arbetsmiljö där öppenhet och varierade arbetsuppgifter främjas. Vi ser regelbundet till att informera våra återförsäljare om våra produkter. Allt från den ergonomiska vetenskapen om korrekt sitt- och arbetsställningar till den gröna information om hållbar tillverkning och användning av återvunna material som vi även använder när vi packar våra stolar till användning. Vi arbetar kontinuerligt med nya och ambitiösa mål både för kvalitet och miljö. Global Stole. Professional Seating.